Come hanno i mal. Uff. Ivan Molin to serve. Smicic class. Ut. Oh. Bra Emil. Taktiksnack. Han tar seg ved dasen. Oj, oj, oj. Ögongodet. S. För fan. S-a nu, Ivan. Utåt. Typ mitt.
Henrik Danielsson, Kronfors första tränare. Vad tror du om dagens matcher? Jag tror att vi har goda möjligheter. Och vad säger Thomas Pickelin, andra tränare? Ja, det är klart det. Det är klart. Blir det god man efter? Ja. Kapisk. Kapisk. Kan vi inte åka igen så vi är det för en gång. Hur snabbt kör vi nu? Jag går undan nu, det går 15. 15 kilometer i timmen. Ja. Filmar du till mig? Nej. Oj. Och det står 1-1 i set. Vadå, flyttar man två röda kulor sen när jag sätter sig lika? Är det två röda kulor? För det kan ju se ut som det står nere med oss. Den är lugn. Har jag vinklat den? Här. Filmar. Ja. Jo, men det är alltså, vinklat den mer bara. Ja, nu är det för mycket. Är det? Ja. Är vinkeln bra? Ner lite grann, eller? Så måste man se bakgrunden i alla fall. Thank you.
Fan vad kul man. Du brukar bara sätta den där. Fan kör. Nej. Jag tror så har du på kameran och grejer ditt på hur som helst. Så, det var bra. Det är inte så jävla off. Kör bara. Thank you.
returer. Det är nice alla returer. Alla backen returer. Okej. Typ för det bästa. Ibland har toppen kanske. Ah!
Så var det. Thank you.
Fyra bra bollar i rad. Kom igen nu kör vi. En, stick ut. Kom igen upp då. Kom igen. Ja, kom igen. Nej. Kom igen, två stycken godkända då. Kom igen nu. Vem ska jag? Ja, vi ska veta det. Då är det ju träning som du tränar. Ja. Kom igen då, då kör vi. Kom igen då. Ja. Kan inte. Nej, innan jag hänger startet. Noll. Uff. Ja,
Här skiter den. Oj, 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 oj. Sex, ett. Oj, oj, oj. Bra grabbar. Fantastiskt full mark. Du gillar att bli filmat, va? Du gillar att bli filmat. Jo, det är det. Tackar för matchen. Max. Max. Fan. På den lilla. Nej, det är inte. Läge fan. Det finns ingen sans. Man där. Får inte med hela banan. Jo. Mer så här. Nära. Nej. Max, det är inte läge där. Inte läge. Ja. Blanda in här.
Kom Linus, kom igen. Så full. Det är ace. Ja, jag tyckte det också. Ja. Men det tyckte inte Pelle. Är de klara nu? Vem vann då? Vad fan. Var andra vatten? Egentligen så var det alltid så svårt. Ja, det var mysigt. Ja, det var för att vi brukar ta upp från er. Men det är ju ingenting. Vi hade ju lagt bort det till Nix. Ja, jag lovade det. Men det är ju kompisar. Det är ju så klart. Emil, filmar du? Ja, jag håller på. Nej, Ante, hur många sitter du på? Hur många är du klara? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Du vet hur många är. 10. Nu är det minst 11 nu. Minst. Och så stänker du ut ordentligt. Jag kommer ihåg att man jävligt ska bra sy ut. Nej, jag bara filma nu. Ante Backlund, 15 cm över stången, ja. Fyra första. Efter jag är klart så måste jag ruscha ner för jag ska ta hand med. Klockan 8-10. Ja, du kommer gå först nu hela tiden. Ja. Du kan man köra så att du kör dipsen, för det kör brutalen så får du sticka dig. Så får de andra få köra. Då går du väl. Lycka till. Hur många har du klarat? 8 förra. Då ska vi sitta på 9 nu. Ja, 9. Jajamän, då hänger vi ut ordentligt. Kör vi fina kins här. Lycka till. Då kör vi. 1. Bra. 2. 3. 4. Oj. Kom igen. 5. Kom igen. 6. Bra. Varsågod.
drar upp tre gånger. Då får du hänga ut. Då kör vi då. Kom igen då. Då kör vi. Men alltså. Ja, kom igen då. Jag kan komma upp härifrån. Va? Jag kan komma upp härifrån när jag börjar. Och om du hoppar upp och hänger ut. Och sen så drar du upp. Hoppa upp för. Och så hänger du. Nu börjar vi. Ja, kom igen då. Noll. Fredrike, du har tränat på det här alldeles för lite. Jag var också. Nej. Nej, syr, syr. Sånt där. Ripp, Falberg, 110 kilo. Alltså nu tror jag att det där fucking såg igen. Ripp. Först. Nej, får vänta en vecka. Sjukt magiskt, sjukt magiskt. Bra Nissa. Nice. Vi om Nisse idag. Nej, jag är helt mållös. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte. Nils eller Linus. Jag vet inte. Jag vet inte. Nisse! Förlåt. Ja, det är så typiskt att ni killar alltid kommer för sent. Och ni skyller alltid på att man är på träning eller match. Så är det bäst att ni bara lägga manken till. För matten är minst lika viktig som alla andra linjer. Eller vad ska man säga? Alla andra ämnen. Alltså killar, vi måste verkligen göra sina bättre. Alltså vi behöver faktiskt gå över styr. Vart har du varit då?
ska jag stå en decimeter från huvudbånen när jag måste skrika? Ja, vilken jävla pass. Det med Jansson igår, i förrgår. Ja, när jag röntgade igår, då, ja. Igår var det. Det var din tur. Jag, nej, det var inte min tur. Jag visste inte. Det var för att jag skulle laga en Jansson, så kommer du och bara, laga det med också. Jag bara, jag har ingen val. Var så det svårt eller? Vi kokade lite extra pasta bara, så det var lugnt. Ja. Det var taktiklagning. Och sen lagade jag efter det. Men vem fan bryr sig? Du lagade inte efter det, du lagade igår och det var inget bra igår. Ändå. Du lagade också. Max, varför svarar du inte på Snack för? Jag har ju svarat. För fan Max! Max, jävla... Får du skärpa dig Max? Vad sa du då? Att jag inte har det. Okej, okay, bra. Bra. Att han inte har vadå? Ja, det är bra. Ja, okej. Okay. Jag ska åka hem imorgon. Jag vet. Ja! Kör! Ja då, ja, fan. Oj, oj! Number two. Så jag sa att det är kille alltså. Välkomna till Nordstänkens anläggning här i Täppö. Idag ska vi hoppas jag på en riktig... Here we have a set point, Emil Pedersen. Six love, maybe. Let's see. Här är Emil, come on! Honom. Linus Pettersson. Men vilka är det utfärg? Nej.
Nej, han ser farlig ut. En våffla. Så nu kommer det fram. En våffla tror jag. Och katten är borta, dansar råttorna för bordet liksom. Mellade grappar. Ah, that is some great, great stuff from Max here. 6-5 max, 43 delning. Nej, 43. Dålig retur. Snarren kommer, han springer. Är det en boll? Nej! Han är inte så bra med inmålningen faktiskt. Vi hade också igår med klassen. Ja. Jag visste inte att det var igång alltså, på tennisen. Ja. Jag visste bara att det var igång. Så det blir nyklipp på ett och inte på ett. Ja, exakt. Man ska inte se likadant ut. Men det var kul att... En image på det. Oliver! Nej, men det låter bra tror jag. Nej, bra Oliver! Om du nu inte får inverkan och inflytande här. Liksom. Nej, men precis. Nej, men det är så jag känner. För jag har ju gått mycket sådana utbildningar även i mitt jobb. Ja. Med, om jag sitter redan på mycket sådana ja. Saker. Så att, ja, det är ju, men har du någon, jag alltid undrar, har du någon anställd på? Nej. Har du inte det? Nej. Okay. Funderar du på det? Nej. Det går inte. Jag tycker att det är för liten stad. Ja, det är sant. Det är sant. Jag fick ju den erfarenheten, även om det är länge sedan, så de år när jag jobbade. Jag håller att man inte faller in i juniorspelet. Precis, ja. Han är bollsäker. Ja. Men, alltså så. Men alltså, absolut. Mm. Ja, det gäller att man är konsekvent.
Nils. Är de bra? Spelade samtidigt. Klubben skulle hämta henne. Åh, oh, beauty backen. Och så bara... Åh, oh, beauty. My name is Andreas Backlund. I'm 18 years old. and I play tennis. Thank you.
inte på det så jobbar det ju för bra. Tror du det? Ja, men då kan du få det efter så. Money addict. Money addict, jag har precis blivit rånad. Jag behöver pengar. Det är inte att han... Det är inte att jag behöver pengar för att liksom, jag har onödigt med pengar, utan jag behöver pengar nu för att kunna åka mig till Åre. Dali! Jävlar! Här smäns det, här smäns det länkar, här springs det, händer allt. Vad har vi inte mer då? Vi har Max Lindqvist här. Vi har allt här i kvällens slöra kväll alltså. Helt sjukt. Helt sjukt.
ge mig lite annan. Servante! Kom igen, Jacob. Det känns lite som att han skadar där. Servante! Pronto! Pronto.
Bra inte! Serv. Bra. Bra! Bra! Tjena, ja. Kom igen nu! Ja då Mikko! Oj, ja då! Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Oj, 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 oj! Ja då Mikko! Oj, ja då! Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Oj, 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 oj!
Ja. Och inte hårdare och hårdare, utan håll lite fundamentkrafterna. En till då. Ja, Adam, är du med? Ja, här, backen. Slappna av. Bra. Vincent. Här. En till. Bra. Här. Slappna av i backen. Bra. Ja, kom igen. Här. Kommer runt bollen. Bra, hela tiden. Och så sista stegen där. Bra, tydligt med axlarna. Kom igen. Härligt. Kom igen, kom igen. Där ja. Axlarna. Högerbenet bakom lite grann där. Bra där. Kom igen. Två bollar till. Här. Oj. Ja, nu var han sen. Ah, förlåt. Här. Bra.